Vi är fortfarande väldigt mycket i startfasen. Och det behövs mycket jobb, det behöver utvecklas tankesätt, system och ja, arbetssätt för att vi ska möjliggöra det här i stor skala. Och det är först när det blir i stor skala som det faktiskt blir lönsamt. Det är inte tillräckligt många som har insett potentialen i den här typen av företag, tror jag. Utan att de som går före kommer att vara de som förändrar. Så är det ju alltid. Och det behövs nu. Och då behöver vi de som vågar tänka nytt och vågar tänka framåt på ett annat sätt än vad vi har blivit vana vid att göra ganska lång tid nu. Vi är så inne i det här ryggmärgsreaktionen att det blir för dyrt med det där. Och vi ska ta det vi alltid har gjort. Vi ska köpa nytt, för det brukar vi göra. Det är lugnast så. Vi måste släppa den tanken. Och då tror jag det är de som inte är så inrotade i det som måste börja med det. Dels har vi inventering, att lära sig vilka produkter och material som är bra att återanvända och som är enkla att återanvända. Vi måste börja med det enkla. Och sen att skapa just lagringsmöjligheter för det som rivs ut när man gör en renovering eller en helrivning, så att det kan sparas i tillräckliga mängder till nyproduktionsprojekt, vare sig det är ett helt nytt hus eller det är en ombyggnation av något slag. Så att det finns att tillgå tillräckliga mängder. Det är där det stupar ganska mycket idag. Att man får inte tag på tillräckligt när man behöver det. Det har vi ju sett, de här återbruksdepåerna som startar. Det var någonstans nere i Småland där man startade någonting, och de var tvungna att sluta annonsera för de fick in för mycket material. Och det säger väl att kör, här finns det möjligheter. Det är värt ett försök. Vänta inte på att någon annan ska göra det. Det är lite hönan och ägget just nu.